Alltså utseendemässigt så har jag ingen speciell typ. Där är det väldigt individuellt. Men jag har väl lite svårare för typ såhär typiska styropea killar. Liksom såhär slicka hummer och vaska champagne. Det är, nej. Så jag får väl hoppas att det inte är en sån som dyker upp på dejten i alla fall. William heter jag, är 21 år gammal, bor i Örebro. Dagsläget så har jag två BMW-bilar som står med väldigt kärt, som jag gillar att köra och busa med. Bättre väder tar jag sportbilen, eller sämre väder så tar jag bruksbilen. Tjejen som jag har bjudit ut idag på dejt är ju Erika då. Det är en flamma som jag typ har känt lite sen innan, och jag känner väl att nu är det dags att gå vidare med en dejt. Det är väl klart att man har ju tänkt väldigt mycket på vem det är. För man har ju några som skriver och försöker se. Så har ju lite folk typ på Snapchat. Och man har ju folk i verkligheten som kommer fram på utgångar och sånt. Så det blir ju att man sitter och sorterar väldigt mycket på vem det är som kan våga göra i tv. Hej! Tjena, tjena! Och gud vad du kom in! Ja. Vilket självförtroende, ja, du kom in med. Luktar gott också. Ja, lite Versace eller vad det nu kan vara.